Hej, vi startar en ny vandring alldeles nästgårds hemma. Ska vi prova första biten på Upplandsleden. Vi startar i Sunnersta idag. Lunsen, särpräglad häll- och våtmarksterräng som man gärna återkommer till. Första lilla etappen avslutats när vi kommer till Lunsentorpet. Det är lite mörkt och ostädat där inne, så en sån här fin sommardag väljer vi den generösa tältängen istället. Där första middagen blir wasabi-nudlar enligt Erik Tornblads recept. Och det smakar faktiskt godare än det ser ut. Morgon efter en natt vid Lunsen. Nya fläktanstugan är mysig, liten och mysig, men inte till för övernattning. Nu är vi på den uppländska mesetan, fast den är 3 kilometer och inte 20 mil. Ganska trevliga omgivningar ändå. 7 kilometer gjorde vi på asfalten. Men nu är vi tillbaka uppe i Finnskogen igen. Bitvis är det dock ganska blockigt och besvärligt. Jag är lätt så svårvandrat faktiskt. Jag började 2 timmars ihållande regn som alla prognoser hade missat. Och det är när vi har ungefär 20 minuter kvar till målet vid Fjällnora. Men när vi har duschat och bastat och ätit hamburgare, då är allt som vanligt igen. Och vi installerar oss på den alldeles utmärkta tältängen.
Det liggbara vindskyddet vid Kolsjön har fin utsikt, men tyvärr är det ett kalhygge bakom och vattenaccess saknas helt. Ja, så här ser det ut strax efter Hosjön. Granbarkborren har varit i farten och alla stockar är prydligt staplade tvärs över stigar. Riktigt rörigt. Åh, kontrasternas kontrast. Välkommen till det bäst belägna vindskyddet vid Stortickeln. Ligger underbart på en kulle med viss vattenaccess. Och så glömde jag säga, jag såg en kungsfiskare, jag som inte ens visste att de fanns i Sverige. Ja, någon riktig naturfilmare är eller blir jag väl aldrig. För här låg ett lodjur för 10 sekunder sedan. Vi vandrar in i 2 av Upplands gamla bruksorter. Först Vällnora och sen Benneboll. Järnhanteringen här har anor sedan 1600-talet med vallonsmide. Och det finns mycket att se och upptäcka för den som är intresserad. Alldeles här i närheten ligger Fyrvättlingens sportfiskekamp. Och där kan du tälta om du vill bryta den här långa etappen i 2. Vi har inte riktigt nått fram till Pansaruddens naturreservat, men skogen är ändå magiskt bauersk, alldeles underbar. Det här är ett jättefint ställe att åka till om man vill promenera i skogen över dagen. Ett område med skavfräken, ja eller skurgräs som det kanske mer känns som, ger ju en nästan tropisk känsla. Det här är svavelticka, ett naturens konstverk. Den pyttelilla rastplatsen vid Vällen är ett alldeles utmärkt ställe för en fika eller rast. Här i Björnsundets naturreservat är det blockigt värre. Det är också fantastiskt fint och värt de extra minuterna man får kämpa. I slutet på veckan närmar vi oss högsommartemperaturer. Och då sitter det ju fint med en simtur i södra Gislaren. Vid norra Gislaren ligger det största vindskydd jag någonsin sett. Men det ligger också nära en landsväg så att det används av både vandrare och andra. Och här säger jag tack och hej för den här veckan med en sorts kreatur som jag faktiskt såg fler av än andra vandrare trots coronavåren och det nyfunna intresset för att gå i naturen. Tack och hej, och jag tror att det blir en andra runda vidare från Gimo senare.